Det var en gång en liten tös som var så väldigt sysslolös. Hon sa: jag vill en leksak ha, först då blir jag nog lite glad. Hon trodde inte det var sant när pappa kom i elefant. Den är för stor, jag vill ha kul, jag vill ha något med fyra hjul. Hör, sa pappan, är din bil. Den går säkert många mil. Flickan som blev full av gråt sa: jag vill ha en liten båt. En båt är din, sa flickans pappa, och på båtens sida klappa. Tack, sa flickan. Den var fin, men jag vill ha en flygmaskin. Då är det här som gäller, dubbla vingar och en propeller. Inga saker, snälla pappa, bara något som jag kan klappa. Varsågod en stor och grön, akta munnen, inte skön. Ta den ut, den blir min död. Jag vill ha en korv med bröd. Så till slut blev alla glada. Efter maten ska de bada.